för någonting? Är det du som har flygit? Oj, den där var ju jättefin. Oh, så in under bilen. Ha? Hårspänne. Det är ju framgång. Jag tror det, han har varit inne och tagit den förut eftersom jag låg här. Har ni en tanskata? Ja. Han skulle åka med Annika förut. Nej, en fin sten, det är alltid bra. Kan vara bra att ha, en av de bättre stenarna här. Den här kanske, den. Den. Men vad smart den är. Ja, han var flög iväg och tog en till här i munnen förut. Han har gått där inne i Annika och hämtat grejer. Och han har kommit ut därifrån. Såg han, kom ut flygande därifrån. Mm. Här, den, just den tror jag är en av de bättre. Vad tror du om den? Filmar du hela tiden eller? Ja. Det är lite linslus det här tror jag. Men det kan du uppfylla eller? Nej, igår träffade jag på en när jag skulle lämna Valle. Då följde han med oss ner från vändplan. Gick bakom Valle upp. Han är ju tam liksom. Ta någon annan än där. Ja, jag den. Är ingen farlig jag heller, så det. Men jag hade något till fåglar att äta. Han skulle inte banan han ätit. Han inte ja, det kanske... Den där. Det var en av de bättre där. Ja, väldigt bra. Jaha. Det är fredag, jag får käka sten. Det är inte mycket till fest. Nu har du fått ett hårspänn och ett kvitto från bolaget. Va? Det är väl en bra kväll. Vad mer? Här. Nej, jag tror jag ska behålla den. Jag tar den då. Nej, var inte heller bra.